Då ska vi se vad sannolikheten är att man får olika färg. Så P Olika. Första kan vi ta blå först. Och då är det 10 kulor jag kan ta bland. Och så sen tar jag den vita kulan. Då är det tre sätt. Men då har jag tagit bort en så möjliga utfall. Det är då nio stycken. Men sen så skulle jag kunna börja med den vita kulan. Och den vita kulan från början den kan jag dra på tre sätt av 10 gånger och så nu ska vi ta en blå. Så finns det sju stycken blå men nu finns det 9 möjligheter då att välja bland. Eftersom jag har tagit bort en kula. 7 multiplicerat med 3 det blir 21 90-dela plus 21 90 delar. Det här det är lika med 42 90 så Sådär. Och 42 90 delar, Det här går att förenkla. 42 är ett tal som är delbart med 2. Det är ett jämntal Och 90 går också att dela med 2. Hälften på 42. Det är 21. Och 90 delat med 2. Det är 45. Sådär. Och så sen kan vi fundera på talet 45. Går talet 45 dela upp på något sätt? Och 45 delat med 3 det blir 15. Och 21 delat med 3 det är 7. Så jag fortsätter här. 21 delat med 3 det är 7. Och 45 delat med 3, det är 15. Nu kan jag inte göra något mer utan sannolikheten då för att det blir olika, det är 7 femtondelar.